Varför tillåta ondska att styra? Kan vi bara rannsaka oss själva? Bli mer medvetna och lära oss älska. Överlämna högmodets dystra bana. Är det för mycket att begära? Varför leva kvar i detta negativa? Jag längtar efter fler som vågar tänka själva. Fler som vågar vara uppriktiga och sanna. Vad händer med det äkta och det rena? Du vet det folket nästan börjar glömma. Vad händer med att älska varandra? Att visa omsorg och värme till sin nästa. Jag längtar efter fler som vågar tala. Säga som det är även om de flesta är tysta. Fler som vågar bryta med antelag och säga sanningen i denna tid. Därför vågar agera. Varför ska vi tillåta de onda att styra? Politiska agendor som får folk att sluta hoppas. Allt för många år har man trott att det ska vända. Jag vet att tiden den är mogen. Ta mig för den jag är och lita på orden. Sanningen är det som ger oss friheten. Frihet kostar allt men det är värt allting vännen. Sverige har många fina minnen. Kommer ihåg tiden då jag var liten. Det var en tid då ingen behövde känna sig vilsen. Idag har vilsenheten blivit en enda norm.